Hampus. Hallå. Står du och läser? Jag står här och minns bara förra helgen som var. Good times. Ja, vad fint. Det var ju akvariehelg förra helgen. Det var det. Med cyklisterna. Med Nordiska cyklistsällskapet och Malmö akvariefärg. Ja. Det var inte dumt. Det var mycket fisk. Det var mycket fisk. Mycket fisk hela dagen. Ja. Ja, men det var väldigt kul. Det var ju massa föredrag och sånt där. Så att det tackar vi NCS och Malmö akvariefärg för. Väldigt god arrangering. Mycket bra. Mycket bra. Och NCS, de bara fortsätter att ge. Så jag har massa goda grejer här som jag tänkte ge bort. Här är en sån, vad kallar man det? En buff kallar man det, va? En sån du kan ha på huvudet eller runt halsen eller vart du vill egentligen. Ja. Och det är någon form av mikrofiber, så jag tror du skulle nog kunna putsa ut den här ganska väl också. För någon som vill det? Ja, man kan göra massa grejer. Det är liksom, möjligheterna är oändliga. Man skulle kunna se en viss kombination här. Ja. Om man har den som ett pannband, om man tittar riktigt nära, så tar man liksom rutan i samma svep. Smart. Det kan man göra. Ja. Ja, gör du det sen? Nej. Nej. Men också har jag också en massa fina nyckelringar. Med en sån liten trofeus på. En The Boise. Jajamän. Mycket fint. Mm. Ja. Så det har jag. Så jag tänker att alla som kommer och handlar får ta med sig varsin. Ja. Så länge nu, nu är det en massa andra grejer här som jag liksom så här, bara... Det här är ju jättefint, det förstår jag ju vad det är, men... Det får man, men det här får man inte... Det här ser ju ut att vara någon sån här kirurgisk utrustning, eller skulle kunna vara kanske... Ja, man kanske kan ha den att baka med. Det kan man säkert, men det är inte det ni tänkt för. Nej. Jag har två, det här är nya produkter här. Nu har jag tyvärr bara dessa två, så om det är någon som är intresserad av såna här grejer så kan man höra av sig, så tar jag in fler. Det här är en väldigt simpel, egentligen typ en yngel, eller en äggkasse kan man säga. Så om du har någon fisk, typ en älmal eller en ciklid som är munruvare, och så kanske de spottar ut äggen eller puttar bort äggen, då kan man slänga ner äggen här, på med en liten syreslang, och så ligger de här och bubblar. Och då är det ett sånt fint mesh-nät här då. Mm. Så att när det bubblar så drar de med sig vatten upp, och så tumlar de omkring lite grann där. Passar mycket bättre i ett akvarium, inser jag nu. Ja, än på i bageriet. Ja. Ja. Och här är ju en liten större version som också då har alltså ett inlopp med röret här. Så det bygger på samma sak. En luftslang ner, bubblar upp, och sen så har du som en litet hål här med en liten filtermatta. Där vattnet går ut igen då. Så det här är ju ett kontinuerligt, ett riktigt flöde om man säger. Så här byts ju vattnet ut om man säger hela tiden. Mm. Så den är snäppet vassare. Ja, fiffi. Ja, men det är bra grejer. Så det är nya produkter. Mm. Och så fick jag lite nya rör också. Små fyrkantsrör och så lite mediumstora fyrkantsrör. Det här är ju framförallt till älmalar. När de ynglar av sig så använder de ofta sådana. Mm. Så nu finns det lite nytt sånt. Och mer kommer väl så småningom. Men då tar vi lite fisk. Det är mycket jag. Grejer då. Ja, mycket grejer. Nu är fisk också. Vi ska ta en snabb titt här borta. Det här är inte nykomna fiskar, men de har börjat färga ut väldigt fint nu. Det är de som är silvriga och lite blåskimrande här i. De heter Trematocronus placodon. Och jag har haft dem ett tag, men de har varit ganska små väldigt länge. Så att nu när de börjar komma upp i storlek så har vi några hannar som har börjat färga ut jättefint. Och ja, de har ju inte färgat ut helt än, men man ser ju antydan till färger nu. Väldigt mycket blått och sen så lite röd-orange-gula detaljer. Så att där finns det både honor och hannar nu. Ska vi kolla på lite annat? Vi har ganska mycket stora och mediumstora balavicyklider i de här två stora kvarna längst ner här. Och tanken är ju att jag så småningom ska stänga ner dessa kvaren för att de ska bytas ut. Så här inne simmar det ganska mycket. Det är kopparikromisar och det är några limendokromisar, det är lite mangano. Det är lite blandat. Så allting i detta kvaret kör vi 50% rabatt på. Och det gäller även detta kort. Här går det ännu större fiskar. Och det är Livingstone och det är Venustus och det är Hinderi. Det är lite allt möjligt här. Samma sak där då. 50% balacyklider i de här korten. Och det kör jag inte bara nu i helgen, utan det kör vi ett litet tag framöver. Så att jag kan komma ner lite i antal fiskar. Ska vi kolla på lite Tanganyika också? Vi kan börja, som ser här. Jag fick in några nya såna här Frontosa Black Widow. Det är en avelsvariant på Frontosan som blir typ fläckig. Mönstret blir liksom oregelbundet på dem. Det här är en avelsvariant och de var tyvärr väldigt slitna när de kom. Så att jag kommer vilja hålla dessa några dagar till. Bara för att vara säker på att de liksom repar sig. Men där finns det ett litet gäng, jag tror det är en 7-8 stycken.
förra tog slut väldigt fort, så att... Men det är gott. Sen har vi ett extra pris på en Alto Lamprologus som simmar här i. Det här är Alto Lamprologus Compressor Caps Goldhead ifrån Kalambo. Och de har ju inte börjat färga ut alls än, men med tiden så blir de alldeles gulguldiga på kinden. Och där har jag 149 kronor styck i vanliga fall. Nu kör vi två stycken för 195. Då kan jag göra mitt bästa för att plocka ut paret. Sen har vi lite annat. Och har äntligen kommit till lite nya Tanganyika Killis. Det är ju Lamprictus Tanganyikanus. De har varit slut ett tag, men nu finns det egentligen lite nya. De är riktigt häftiga. De glider omkring uppe vid ytan främst. Kan bli uppåt den 13-14 cm som max. Och så har de ett väldigt vackert blått skimmer. Och så får de gula detaljer när de blir större. Har den lite större där man ser i mitten som... Det är svårt att uppfatta nu. De är inte så gula än. De är mest blåa. Där finns det ett livligt gäng igen. Sen har vi två nyheter som jag aldrig har haft förr. Men de var tyvärr väldigt små. Vi kan börja med den lilla gråa där som håller sig framför stenen. Det där är en fisk som heter Neolamprologus longicaudatus. Och jag fick inte alls så många som jag skulle. Och de var väldigt små. Jag tog bara det 3-4 stycken tyvärr. Förhoppningsvis kan jag få tag i fler lite längre fram. Men 3 stycken finns det just nu. Och sen har vi även de här små, lite bärsgula. Här är en som heter Variabilichromis mori. Och nu när de är små så ser de lite färglösa ut. Men med tiden blir de här riktigt häftiga. För de kan pendla mellan att vara nästan knallgula till att bli kolsvarta. Man får nästan googla på den för att liksom få sig en liten bild över hur de ser ut. Men som sagt, de var väldigt små, så vi hoppas att de växer fort. Vi lämnar Tanganyika och går oss lite annat. Kom in ett jättefint stim med randig skivtetra. Det är alltså Metynnis fasciatus. Det här är ju en rätt så ovanlig skivtetra. Jag har haft dem en gång förr. De blir jättevackra, för de här ränderna som de har blir bara skarpare och skarpare ju större de blir. Och nu är de väl inte mer än 4-5 cm ungefär. Jag tror det finns 10 stycken, så det är ett rätt så bra stim. Med samma kar fick jag även in lite nya såna här fjärilsfiskar. De håller sig ganska mycket i bakkant där, ser jag nu. De glider ju alltid runt uppe vid ytan där. De har jag inte haft på ett tag, så nu var det gött att det kom in lite nya. Sen ska vi kolla på en konstig grej här nere. Här ligger en märklig fisk. Det är knappt så man kan se vad det är för någonting. Det här är en sötvattensflundra som heter Synoglossus microlepis. Jag har haft flundra tidigare, men jag har aldrig haft denna arten. Tyvärr finns det bara en kvar nu. Så att är man sugen på den så får man skjuta till. Och de blir inte så stora heller. Jag tror en 10-15 cm kanske, max. Sen har det kommit, ska vi se om vi kan... Ja, vi ser, man ser de mest spröten har liggandes där bakom under roten där. En riktigt häftig rovmal. Vi ser om vi kan göra så här. Det är alltså en rovmal som heter Leiarus marmoratus. Jag fick in några få och det finns bara en kvar. Det är alltså en rovmal med ett leopardmönster. De är jättefina. Så en sån finns det för den som är sugen. Sen har vi lite fisk att kolla på här borta. Där har vi lite nya sötvattensmuräner. Det har jag inte haft på ett tag nu, men det har kommit in 2 stycken, varav en är tinga. Så det finns en tillgänglig. Och det här är alltså rent sötvattenslevande murän. Till skillnad från den som heter Gymnothorax tile. Den är ju en bäcktvattensart. Det här är en som heter Polyuranodon. Den lever bara i sötvatten. De blir väldigt vackra med tiden också, för de får ett svartgul fläckigt mönster på kroppen. Sen har vi
kommit massa levande foder. Det är fullknökat med blackworms och sen så finns det vita mygg och för omväxlings skull röda mygglarver. Så det finns det gott om och sen även lite sådana här, det här är ju inte levande utan det här är bara ett väldigt bra yngelfoder som är flytande. Lite sånt finns det och det kommer mer i helgen. Ska vi kika här. Nu ska vi köra fortsatt lite extra pris på Blue Mosca och Guppy. Jag har fortfarande väldigt många. De är jättefina men det vore bra om de fick simma vidare härifrån. Jag har i vanliga fall, ska vi se, 4 stycken för 175. Hela helgen så kör vi 4 stycken för 100 kronor. Det är 25 kronor styck. Mycket billigare så kan det inte bli för Blue Mosca. Sen har det kommit en annan liten häftig grej. De här små silver, vad ska vi säga att de är? Silversvartgråa fiskarna här. Det är en risfisk. De heter Orusias latipes och de kallades för black and white. Och de har väl inte riktigt fått sin fulla färg än, men de går i svart silverfläckigt. Och en del av dem glittrar väldigt fint. Det häftiga med de här är att de här kan man köra utomhus på sommaren. Från tidig vår till ganska sen höst egentligen, för de klarar väldigt låga temperaturer. Så har man en liten balja liksom ute på, ja, i trädgården eller på altanen, så kan man köra dem utomhus. Sen har det egentligen kommit lite nya kejsartetrar. Det var rätt så länge sedan jag hade dem, det har kommit in ganska många i bra storlek. Det är ju en ganska rejäl tetra och det häftiga med dem är att hannarna får blåa ögon och honorna får gröna ögon. Där finns det både honor och hannar. Sen har vi, ska vi se här nere, så är det påfyllt med lite tigerbarber. Vanliga tigerbarber kom det in en hel del. Grön tigerbarb hade jag sedan innan. Och sen så skulle jag ha fått vanliga albino tigerbarber, men det verkar som att jag har fått grön tigerbarb fast albino, för de har inga ränder överhuvudtaget. Men de var rätt så fina ändå. Men nu finns det massa tigerbarber av olika slag. Ska vi titta här, så har jag fått in en ny häftig liten pilnäbbsål. Här är en pilnäbbsål som heter Afromastacembulus frenatus. Och det som är lite extra kul med den här är att den här förekommer i både Tanganyikasjön och Victoriasjön. Det blir väl ungefär en 20 cm. Och här är ju en som är lite större och så har jag även några småttingar som ligger lite längre in där. Nu finns det ganska gott om olika typer av pilnäbbar. Även de som är lite kortare och knubbigare här i, det är en annan art. Så den vi ser i bild nu, det är Circumcinctus. Den blir ännu mindre. Och den som vi ser där, det är Afromastacembulus frenatus. Nu finns det lite sådana. Och sen så ska vi kika här på en annan häftig raritet. Den här som heter Nanostomus motanaleri. De här har jag haft några få gånger. Det är ju dyra tetror, men de är väldigt, väldigt vackra. Nu är de ganska nyinsläppta, så de har faktiskt inte färgat ut helt och hållet än. Men man ser redan nu att de börjar bli riktigt, riktigt röda. Nu finns det ett 20-tal, om det är någon som är intresserad av dem. Sen är det så att i detta karet här har jag fått in lite nya såna här små krabbor. De ligger väl i vanlig ordning och gömmer sig. Men det är den som heter Mekong Telfusa. Det är alltså en liten, helt akvatisk krabba. Det finns ett litet gäng sådana. Sen jag fick på med massor av chilirasbora. Det är en jättetrevlig liten, ja men en nanofisk kan man säga. De blir väldigt röda med tiden. Just nu har de inte riktigt så mycket färg, men det kommer. Jag kommer köra ett extrapris på dem i helgen. I vanliga fall så har jag tror det är 25 kronor styck, 10 stycken för 195. Nu kommer jag köra 10 stycken för 125. Det är inte dumt. Och många finns det. Sen har vi, växter har det inte kommit in så mycket nytt, men det finns en hel del kvar sedan tidigare. Både snabbväxande och lite svärplanter och lite anubias. Lite allt möjligt. Och för den som behöver ett
ett akvarium så har jag fått in ett begagnat 540. Det är ju 1,50-60-60. Helt okej skick. Det är ju begagnat, men det är inte särskilt repigt vad jag har kunnat se. Täckglas finns också. Och jag har satt 1995 på detta. Men om man kan hämta det i helgen så får man det för 1500. Det gäller alltså bara nu i helgen. Inte dumt. Så, nu ska vi se här. Nu är fiskarna alldeles skärrade här nu, men vi kanske kan få se dem ändå. Jag har fått in en ny pansarmal och det här är en riktig raritet. Det här är en pansarmal som heter Corridoras Betanae. Och det här är F1, alltså avkommare från vildfångade djur. Och vad jag förstod det som så är det här antagligen världsförsta att odlas. Så att, ja, det är en duktig odlare som ligger bakom då. Så Corridoras Betanae, jag tror den hette CV006, om jag minns rätt. Så det var skoj. Växter finns det fortfarande en hel del av, sen tidigare. Det är rätt så knökat för de flesta karen här. Ska vi slänga en snabbkik på de här guldsömsekliderna. De har vuxit till sig väldigt, väldigt bra nu. Det här är en ciklid som blir uppåt runt 15 cm, kanske strax däröver. Det blir jättevackert blå på kroppen och så som namnet antyder då en orange-guldig söm i ryggfena och stjärtfena. Ja, de växer stadigt. Så det finns jättefina om det är någon som är sugen på dem. Ska vi kolla här på små söta fiskar. Det här är små klätterfiskar som heter Stenopoma acutirostre. Kallas för leopard bushfish på engelska. Så ja, det är en liten rovfisk. Men de är rätt så snälla. Det är inte mycket mer än 13-14 cm ungefär. De är väldigt glupska och har väldigt stora munnar. Så det är ingenting man kan ha med småfiskar. Men små söta är de. Nu har det kommit in massa nya fina Corridoras venezolanus. Det är den som ibland kallas för Venezuela Orange. Men venezolanus är väl det korrekta namnet. Den blir jättevacker för den får ett väldigt fint orangeblått skimmer på kroppen. Så nu finns det massa fina sådana. Nu har det kommit in lite nya kulfiskar. Tetraodon biocellatus. Det kallas för Figure 8. De är pigga, glada och runda av magen. Det är en väldigt rolig, skärmig liten fisk som bör hållas i grupp. Och inte med så mycket annat, framförallt inte med någonting med långa fenor. För då blir de avbitna. Jag glömde en liten grej här borta. Vi ser nästan jag så här. Här kom det in en liten... eller flera stycken små märkliga fiskar. Här kommer en liten mask. Där är en sydamerikansk lungfisk. Den heter Lepidosiren paradoxa. Just nu är de väldigt små. De är nog inte mer än 6-7 cm. Men de blir ganska stora. Med tiden kan de bli närmare metern. Om jag inte minns helt fel. Det här är en väldigt förhistorisk fisk. Det är en lungfisk som sagt. Växer ganska långsamt och är väldigt snälla i övrigt. Men man får vara medveten om hur stora de blir. Tre stycken sådana finns det. Sen har det kommit lite nya fjärilseklider. Långfenade. Det här är alltså den vanliga, liksom den blåa fjärilseklidan. Fast med långa fenor. De var ganska små. Men de verkar vara pigga ändå. Den har fortfarande väldigt många fina såna här Etacara araguayae. De är små, lite brungulliga här. De kör fortfarande extra pris på. I vanliga fall så är det, hade vi 125 kronor styck. Nu är det två stycken för 149. Och det kör vi ett tag till så länge jag har många på lager. Det har kommit lite små fina grön bågfencyklid. Jag har några små som står där framför rören.
hannarna blir alldeles blågröna och honorna blir mer åt det orangea hållet. De är väldigt små än så länge, så färgen har inte riktigt kommit än. Men både honor och hannar ska det finnas i alla fall. Det är en liten, snäll bergcykel. När vi ändå gått av småfisk så kan vi kolla på den lilla, lilla fisken som nästan ser ut som en guppy där uppe. Håller sig lite grann under buskaget där. Där uppe vid ytan har vi en. Där, den som har lite små ränder på kroppen. Det där är en som heter Neoheterandia elegans. Det är en liten, liten och ganska ovanlig levande fördare. Det finns ett litet gäng sådana. Sen har vi lite nya stifordon. De här små blåa, neonblåa gobifiskarna. Ligger den uppe på kokosnöten där. En liten snäll fisk som blir väldigt vackert blå med tiden. Framförallt hannarna blir väldigt, väldigt blå. Jag vill slänga en snabb kik här. För här har jag ännu fler sådana här Laetacara araguayae. Några som börjar färga ut lite grann, de blir alldeles gulguldiga på kroppen. Så det finns många fina att välja mellan. Sen ska vi köra extra pris, för jag har fått in en himla massa Corydoras panda. Det här är ju en klassiker till panda, till pansarmålar. De är fredliga och aktiva och de är väldigt charmiga. Gör sig väldigt bra i sällskapsakvarium. Där har vi i vanliga fall 60 kronor styck eller 4 för 195. Nu kör vi 4 stycken för 100 kronor. Det är alltså under halva priset. Och många finns det. Sen har det kommit lite mer fengäddor. Det skulle det inte göra egentligen, men det har det gjort. Så nu finns det ganska många Polypterus endlicheri. Det är den som är lite ljus här och jag har även några som går i lite mörkare nyanser. Det här är en fengädda som blir ganska stor. Runt 50-60 cm får man räkna med. Även om det tar ganska lång tid. Och det här är en utpräglad rovfisk, så att ingenting att ha med för små fiskar. Men många fina finare finns det. Sen kan vi kika här uppe på de här flowerhorn-cyklinerna som jag glömde av senast. Jag la upp lite bilder på dem, men de växer något så kopiöst. Jag har en här som redan börjar få en sån här riktig, riktig bula i pannan. Så att, ja. Äter och växer gör de. Sen kör vi lite Malawi. Fortsätter att köra extrapris på rostcykliderna. Det finns många och de börjar bli riktigt fina i färgen. De får ju en lite lila röd färgton med tiden. Kan bli väldigt röda om de får mycket färgfoder. Och där är det alltså 6 stycken för 295. I vanliga fall så är det 95 kronor styck. Samma bil ska vi köra på dessa, bara i helgen. Där har vi 95 kronor styck i vanliga fall. Nu kör vi 6 stycken för 295. Och det här är alltså en avelsvariant på Saulosi. Det kallas för Red Coral. Och istället för att du får ljusblå randiga hannar så får du såna här liksom spräckliga, lite mörkblå hannar. Och istället för att honorna är gula så är de mer åt det röd-orangea hållet. Där finns det många och som ni ser så är de pigga och glada. Så 6 stycken för 295 hela helgen. Och så ska vi kika på lite mer Malawi här borta. Även lite Victoria. Jag har fortfarande väldigt många Pundamilia Red Flank. Där kör jag också extra pris. Det är gärna svårt att uppfatta hur de ser ut här, så att min rekommendation är att googla på dem. Pundamilia Red Flank. Där har jag 2 stycken för 175 eller 6 stycken för 295. Sen har vi kommit riktigt, riktigt fina Alamocara röd rubin. Jag hade slut på fina hannar, men det kom ett gäng nya. Och de är väldigt, väldigt vackra. Och där finns det ganska många honor också. Så skulle man vilja ha till exempel en hanne och flera honor så går det jättebra. Även lite nya Alamocara Ureka har det kommit. Lite blandade storlekar. Riktigt snygga hannar där också. Och så kan jag meddela att jag har lite extra pris på Alamocara Röd OB. Här har jag väldigt mycket extra honor.
Så jag kör en deal på en hanne och tre honor för 295. Annars är det 125 kronor styck. Så här har vi några riktigt snygga hannar som börjar färga ut. Och så är det honorna som är lite gråare. Och så ska vi avsluta med en häftig grej. Där inne har jag fått in en riktigt stor hanne av Scandichromis Fryer i Purple. Nu är en lite fläckig i kroppen, men färgerna är svårslagna. Och jag har även några mindre, lite ungdjur av denna sorten om man vill ha det. Men en riktigt stor hanne och det finns en fin hona till den också. Det var väl egentligen det hela för den gången. Nästa vecka kommer det förhoppningsvis lite mer rolig Malawi och Tanganyika. Och lite annat skoj. Så att jag hoppas att vi ses i helgen. Gör vi inte det så har ni gött. Hejdå! Hej!